höger 1, håll in 20, vänster 4, 40, kort höger 6, upp 50, höger 6 över litet lyft 70 och vänster 3 nyper, smalt 40, vänster 4 nyper över litet krön 50, kort höger 5, 20 och vänster 4 håll in smalt i kort höger 5 till krön 60, håll vänster till sen öppen höger 1. Halvlång över krön 40, kort vänster 4, smalt i kort höger 6 till vänster 4, ny för något 100, vänster 2 50, vänster 3 plus, håll in till höger 5, över gupp 40, break krön, håll mitt, vänster 6 över gupp, till öppen höger 1 till öppen vänster 1 30, vänster 4, 30, krön omgående öppen höger 1, mycket smalt, till kort höger 1, varning smalt, 50, höger 1, don't cut, 80, vänster 4, nyper 2, minus, 60, kort, kort vänster 1, plus smalt, kort vänster 3, omgående höger 2, halvlång nyper öppen 1, till kort vänster 2, till höger 3, till vänster 3, varningssten 20, höger 2, 20, kort vänster 1, i kort höger 3, till vänster 5, 10, öppen vänster 1, clean, till vänster 2, nyper öppen 1, varning, omgående höger 1, mycket smalt 20, höger 1 minus, varning smalt, slow, vänster 1 till höger 1, jävligt smalt sten, 30, kort vänster 6 till höger 6, break 30 och kort, mycket tvär hårnål vänster, 50, höger 5 över krön, 80, kinks, höger 2 smalt, till vänster 2 minus, halvlång nyper minus, minus, i kort höger 3,